guitarra mía, al despertar la mañana, quiere cantar su alegría. Och så gör vi! Bra! Nej, hej! God morgon på er! Och så går vi runt och ringar. God morgon! Välkomna till morgonshowen! Här står jag och Chicken och vi ger oss på att dansa den mexikanska hattdansen denna morgon. Jag tycker vi gör det bra. Ja, det är nämligen jordens fest som är temat idag. Och vi kommer kika på allt som har med Mexiko att göra. Bra, take it away, Chicken. Kom igen. Kör. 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 Du behöver inte dansa bort. Vi ses sen. Vi kollar vad det är för dag idag. Sjung med mig, kära vänner. Det är tidig morgon. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Bra, ni är vakna. Jag är vaken. Det är lördag idag, den 29 december. Det betyder att Natalia och Nathalie har namnsdag. Barnkanalen namnsdag, det är Emrik och Sorba. Grattis till er! Och grattis till alla er andra som har någonting att fira. Som sagt, jordens fest är temat och vi ska kika lite närmare på Mexiko där de har piñatas, det är fiestas, det är massor av roligheter vi ska kika lite närmare på. Men vi kan väl börja med att dansa vidare lite grann. Det är mycket snabba fötter här när man liksom jobbar sig framåt. Jag dansar på, ni kikar på film. Snabba fötter. Här i Sverige bor vi. Och på andra sidan Atlanten, långt där borta, så ligger Mexiko. Ja? Och där bor det 160 miljoner spansktalande människor, vilket gör att det är faktiskt världens mest folkrika land som är spansktalande. Undrar om lilla prinsessan bor där. Det här är en bild på Mexico City, som är en av världens största städer. Det bor mer människor där än vad det bor i hela Sverige. Och en annan lite knasig grej med Mexico City är att staden sjunker 15-20 centimeter varje år. Den är nämligen byggd på en gammal sjöbotten. Hörrni, kolla vad jag har fått tag på. En sockerdöskalle. Eller som man säger på spanska, calaveras. Och det är nämligen så att de tillverkar man massor av när El Día de los Muertos närmar sig. Det är den största högtiden i Mexiko och det är på svenska de dödas dag. Och det här firar man den 1 och 2 november, ungefär samtidigt som vi firar allhelgona här hemma i Sverige. För i den mexikanska kulturen där är det viktigt att man vördar och ärar de döda med fest, sång, dans och god mat. Man firar helt enkelt livet de levt. Väldigt härligt tycker jag. Vi ska prata lite mer om det här. Jag väntar på mina gäster. Jag tror att jag hör. Nu kommer de. Ska vi se. Välkomna in! Vilket gäng! Tja! Välkomna! Vilken fart in ni har. Hur många är ni? Hej, välkomna in. Varmt välkomna. Nu vill jag veta vad ni heter. Santiago. Och? Linus. Och? Oliver. Och? Estefania. Lilla damen. Väntar vi med? Diego. Och? Anna. Vad roligt. Varmt välkomna hit. Diego. Jag har ju dukat upp ett litet bord här. Och om man kollar här. Så här ser ju då, om man, när man firar El Día de los Muertos. Ja. De dödas dag, ja. Då har jag med en så här, vad heter det här? Heter det offrenda? Ja, det heter det offrenda. Och det är, vad är det för någonting? Ja, det är som en liten plats du kan ha en foto som har blivit glömd av. Så kan du ge mat som gillade, ljus och blommor. Man sätter liksom upp foton på, ja, släktingar och nära som har dött. Ja. Och sen under helgen kan komma och besöka. Ja, de kommer. Man tänker då att de dödas andra kommer tillbaka och så festar man tillsammans. Ja. Det är helt underbart. Hur firar ni El Día de los Muertos? Gör ni så?
Ja, det gör vi. Ja. Vad har ni för bilder hemma på ert altare? Vår mormor. Ja. Är det något mer? Nej. Nej. Men gud vad roligt. Är det kul att fira El Día de los Muertos? Ja. Mm. Vad gör ni mer då förutom det? Vad äter ni för gott? Vi äter typ något tårta, goda saker och muffins. Tacos. Tacos. Mm. Såklart, gud vad härligt. Och här har ni massa roliga saker. Diego, vad är det här för någonting? En din leksak. Aha. Som du ska ta, du ska hålla så här, så ska du kasta den så ska den landa så. Ja. Men man ska vara jätteförsiktiga som att man ska inte ramla och göra illa sig. Nej, du kan tänka mig det. Ja. Är det din? Ja, bra. Har du lyckats med det någon gång? Och det är massa kakor här och det finns... Alltså jag har så mycket frågor kring det här. Vi gör så här. Vi kikar på en liten film. Vi är strax tillbaka och då får ni veta ännu mer om den här härliga ofrändan och El Día de los Muertos. Säger jag rätt? Ja. Bra. I Stjärnstadsvikens trygga hand, kadetterna. Och här står vi och firar El Día de los Muertos, de dödas dag. Men alltså, när vi ändå snackar om högtider i Mexiko, när man fyller år, då har man ju kalas. Ja, men inte en vanlig. Man brukar ha piñatas. Piñatas, åh, vad härligt. Vad sjunger ni för någonting? Sjunger ni Jag må du leva? Jag må leva på spanska som heter Mañanitas. Mañanitas. Kan inte ni sjunga den för mig? Jag har inte hört den förut. Kan ni göra det? Ja. Okej. Okay. 3, 2, 1. Kör. Estas son las mañanitas que cantaba Rey David. Hoy es día de los santos, te la cantamos a ti. Despierta, mi bien, despierta, mira que amaneció. A los pájaros cantan, la luna ya se metió. ¡Bravo! Jag må leva på sig. Vad härligt, tack så jättemycket. Och jag har ju förstått att, och det här låter ju så otroligt lyxigt. Ni har inte bara en julafton, ni har två. Ja. Men, vad händer? För att först firar ni då julafton med julklappar den 24 december. Ja. Vad händer sen i början av januari, Diego? Sen 5 januari ja. Har vi en annan julafton som heter De Reyes Magos. Ja, och vad betyder det på svenska? De tre kungarna. De tre kungarna. Vad gör ni då? Då 5 januari på morgonen skriver vi ett brev till dem, en önskelista, och sen på natten har vi skorna under julträd. Och sen 6 januari på morgonen har vi fått julklapp och godisar. Men vad härligt! Mm. Och så vet jag att ni fikar den dagen också. Ja. Ordentligt. Och det är inte vilken kaka som helst. Det är den här. Vad heter den? Rosca Reyes. Rosca Reyes. Och vad betyder det? Kungarnas kaka. Kungarnas kaka. Men det är inte vilken kaka som helst. Nej, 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 nej. Förutom torkade frukter så innehåller den vad då för någonting? En liten Jesusbarn i den. Just det, det är en liten plastfigur här i. Ja. Och vad händer med den som får lilla Jesusfiguren? Man har fått tur hela året. Tur hela året? Och inte bara det, man måste fixa någonting. En fest och mat. Till alla andra? Ja. Det är ju hur bra som helst. Älskar den mexikanska kulturen. Gud vad härligt. Ja, så någonstans här i ligger den alltså. Ja, spännande. Hörrni, tack så jättemycket för att ni ville komma hit och snacka lite grann om det här. Ja. En sista fråga. Jag känner min spanska inte var den borde vara. Hur säger man fest på spanska? Fiesta. Fiesta! Bra, då kör vi lite fiesta. Ni kikar på lite film. Härligt, ska vi fika lite då kanske? Ja. Ah. Nu ska vi kika lite närmare på olika saker som man har när man firar olika mexikanska högtider. Och vi har fått besök här. Det är Diegos mammas kompis Francia. Välkommen. Tack så mycket. Welcome. Gracias. Vi kommer göra det här lite grann på engelska, men jag kommer att översätta till er. Okej, okay, så Francia, have you made all of this here? Almost everything. Okay, let's begin with this. What's this? Okay, cempasúchil flowers. I'm making with a crepe pepper, pepper, okay. Some sticks and glue. Okay. We use for Día de Muertos. Oh. And really nice for say welcome to the dead people. Oh, nice.
Hon berättar att det här det är blommor som man har gjort av papper som man använder då på El Día de los Muertos, de dödas dag, som man ja, har för att hälsa välkomna till de döda andarna. Väldigt härligt. Okay, what about this doll? Okay, this doll is from Michoacán. It's really representative of Mexico. Uh-huh. And the name is Mazahua doll. Mazahua doll? Yes. Okay, and you can make these dolls as well? Yes, I make some. Not this, but I make some. And also I make rings with this shape. Okay. Väldigt känd docka, säljs på marknader runt om i Mexiko. Mazahua doll? Yes. Okay. Mazahua docka. Jag lär mig massa spanska här. Gud vad spännande. And what about this? Okay, those are Katrinas. And I don't know if you know, but this is like me laughing of the dead. And we represent with nice colors and some nice dress. Okay, this is for El Día de los Muertos. Well, we use for that and we use just like decorate a house. Okay, and they're made of paper. Oh, it's made with paper, yes, and some glue and have some iron inside for me the shape. Yeah. De här tillverkar de inte bara för El Día de los Muertos, utan de här har man för att dekorera husen med de här jättefina hattarna. Det är väldigt färgglatt allting här. Okej, but now, the most important thing. The piñatas. Piñatas, det vet vi ju vad det är, piñata. Man slår sönder dem på till exempel kalas och så faller det ner godis. I've heard something about the piñatas. Do you celebrate the 16th until the 24th of December? Yes, we do. With piñatas every night? Yes. Party every night? Yes, the name of that party is Posadas. Posadas? Yes, and we do every night. And we break these piñatas with some fruit inside. Okay. And we enjoy all the neighborhoods around with fruit. And it's really nice. Fantastic. Jag berättar här att mellan den 16 till den 24 Diego, då firar ni Posadas. Mm. Då är det fest varje dag med piñatas, men inte med godis, utan då är det frukt och mat. Och då går man upp hela grannskapet och firar tillsammans. Mm. Gud vad härligt. Okej, okay, so maybe I'm gonna try make a piñata. You yeah, have to try. I'm gonna try that. Okay, thank you very much for coming. You're welcome. Tack så mycket. Thank you. Hörrni, snart blir det till piñata-tillverkning. Men först en liten film. Ja.